Press! Upp, upp, upp! Ja, fint! Nu måste de. Hela min kropp skakar. Ja, min också. Kom igen, Axel! Du måste alltså ta bollen bakåt. Jag vill inte ha det. Vi spelar bra på Adam. Killar, ni måste hålla linjen. Oskar. Oskar. Tänk på att inte komma in från sidan. Playon. Good.
tackar. Om ni tacklar, gå upp och möt dem lite tidigare. Låt inte vara på stenen i dagsfra. Jag vill lägga av sig Advantage green, green your ball advantage. Support! Roll away, roll away. Yeah, yeah. Take it over. Support the ball. No hands, can't play on. Come down here, green ball. Come on, guys. Grab it. Fine. Spread out, reset it. Play out the tunnel. Reset. No more green ball. Grab. Line. Set. I'm missing. Well, good. Adam. Tack. Kolla linjen. Den är jättegen. Hur fan har du kommit att veta den egentligen? Det var ju därför jag gick ut. Jag bara kolla på linjen. Fin och rak. Det har varit jordövning. Den är Erik! Erik, vänta! En stund. Så där visar man lite. Kanon, Axel! Now you're on the big lead, yeah?
Bra Kalle! Bra boys! Oskar! Erikslund, du måste backa! Ture, backa! Alla som är stora är riktigt jävla bra. Ja, Erik! Fint, Erik! Support, grabbar! Support, grabbar! Vad blir det då? Chop us, chop us! Åh! Erik, vad är det? Jag har en stor bra, det är benen i lite. Jo. Vi har en teori. Ja, kör jag. Vi skulle väl mätta det här. Ja, det kommer aldrig. Men det gör ju inte mycket. Det är mycket Nej, det är inte. Och sen så blev det bara filmer du? Nej, men det är som är bra för er då. Eller så gör du mer. Oskar! Han behöver det ibland. Han har också taggat upp honom. Han åker backen på det. Oj, det där är ju... Han är med så att han inte skrar. Han är inte igen. Hamburg! Erik, det är inte snabbt. Erik, lägg dig upp! Lägg dig upp! Henke! Lägg dig upp! Bra attityd. Vi är också utan. Jag lade upp! Härligt Erik! Oj, oj, oj! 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 Upp och pressa! Kika! Kika! Jag var sporta, Linda! Upp och möte, Erik Lund! Bra, Erik! Knock on, green advantage. Advantage green. Bra spel. Härligt. Oh, ja. Följ med där. Var med support. Bra Kalle. Bra Kalle. Jävla bollen. Som vi ska köra, vi ska ha. Härligt Henrik. Det är bra att man har. Lyckligt Oskar. Det är väldigt bra. Nice, he's your line. Fight.
Bra skitfint Axel. Ture, backa lite. Inte. Half time, guys. Take a breather. Tack så. Kom, play on wide advantage. Go for. Sorry. Första led, Henke. Henke, kom här. Stå 1, 2, 3 och så jag under bollen sitter press på dem. Jag bara, fortsätter hela tiden nu! Måtta på hela tiden! Kom igen nu! Höj press! Kör igen! Gunnar kollar på en huvud. Mamma, det var det. Vi vill att du fastar med det. Okej. Fine. Hopp.
Kalle!
Vi
kollar man det så för det Varför skadar de honom? Axel kom, tunga här Axel. Take a penalty there. Never got back on your feet. Penalty. Last play, guys. Hjälp Axel där! Mycket bra, Olle! Kom igen, Oskar! Bra, Erik! Tryck, tryck, Oskar! Tryck, det är bra!